Oh my god, it's so cool. It's so cool. No! It's so cool. Bra utan dippa i kattet, hålla upp i kärbarlighet. Den kan bitas. Och du vet inte om de har tagit sig från skutan. Det är massa bakterier i sen. Det är på färg. It's so funny. No, no way. No, c'est pas. Felicia, kom igen nu, på sant. Men she's that ogråträd. Okej, okay, let's go. Okej.